instrumentet är själva dyrgripen i min samling. Det är nämligen Sveriges absolut äldsta dragspel och fullt spelbart efter så nära 100 år. På det ska jag spela den melodi som jag först av alla komponerade. Den har jag också kallat min första komposition. Och den gjorde jag igår 1900. Jag var då 7 år gammal.